We got the groove with the music, don't stop. Come. Då kör. Sebastian Werner Martinez med manut och studier, men var här med Ilir Latifi som möter Gegard Mousasi i huvudevenemanget på UFC Stockholm 2013. Du fick UFC-kontrakt, du fick matchen efter att du bad om den. Hur känns det att du äntligen fick det? Det är en fantastisk känsla. Jag är jätteglad. Och du gick då ut väldigt mycket, du bad verkligen att få matchen. Trodde du att du hade bra chanser att få den? Nej, jag trodde inte att jag skulle få chansen, för jag tänkte att UFC, de har så många fighters. Alltså flera hundra fighters. Så jag tänkte att det är 100% någon av dem som kommer ta an utmaningen. Men det verkar inte som att någon ville göra det. Och jag sa, jag tar det. Jag kör. Och hur länge talade du med UFC? Hur länge förhandlade ni om kontrakt och matchen? Nej, alltså det var faktiskt det var sista dagen som det hände grejer. Okej, okay, och du möter då Gegard Mousasi, före detta Strikeforce-mästare, Dream-mästare, ganska stort namn. Hur ser du på honom som motståndare? Det är en ära att få möta. Han är en grym fighter och jag ska gå in och göra mitt yttersta. Sist vi såg dig tävla var ju då på Spirit Challenge när du slog Jorge Oliveira. Finns det någonting speciellt som du har fokuserat på under träningen eller någonting som du vill lära dig eller förbättra sen dess? Man försöker alltid förbättra sig från gång till gång, och nu inför den här matchen har jag inte haft den möjligheten att hinna kolla in och förbättra så mycket. Men vi får se på lördag. Du tar ju då matchen på kort varsel. Hur är det med vikten? Ja, det är den första matchen nu faktiskt, och jag brukar gå ner ganska mycket, och den här gången så ja, det är lite mer än vanligt, men det är bara att köra. Jag ska ner. Och hur ser då ditt kontrakt ut? Har du fått en matchkontrakt eller på flera matcher? Just nu kan jag inte gå in och prata om det här med kontrakt, men det kommer jag gå ut lite senare med. Så. Och jag antar då givetvis att du har siktat på UFC tidigare. Trodde du någonsin att du skulle få det så snabbt och på detta sättet? Alltså få min match på det här viset, jag vet inte om någon kunde tro det, förstår du, att det är så här på 3 dagars varsel gå in main event hemma i Sverige mot en världsfighter, du vet, så det är inte många som har trott. Jag har inte heller själv trott, så det är otroligt. Och Jag tackar UFC och alla som har gjort det där möjligt. Och Mousasi som accepterade matchen också. När du ställde upp som ersättare, var du på något sätt orolig att han inte skulle vilja ha matchen med tanke på att du inte är så känd internationellt? Ja, men det är klart. Det finns ju alltid hans team och hans management ser det på ett visst sätt. Så att, det är klart att det skulle finnas den chansen. Och nu när du väl har fått chansen, jag antar att du har många tillresta vänner och familj som kommer att vara på Globen. Hur kommer det vara att ha hela det stödet där på Globen? Jag antar att du hörde hur det var sist. Ja, jag hoppas, jag vet att, du vet, jag hoppar in för en otrolig idrottsman, Alexander Gustafsson. Du vet, jag ser upp till han, jag beundrar han på alla vis, och det är en väldigt stor persons plats jag tar. Jag ska göra mitt yttersta. Det är på kort varsel, men jag ska göra mitt yttersta. Och försöka leverera det jag kan. Ge mig stödet, säger jag till publiken. Och på vilket sätt skulle du säga att du är starkare? Eller på vad tycker du att du är bättre som fighter som du kan utnyttja? Vad kan jag säga? Mitt starkaste vapen, det är min vilja. Det är det. Och det allt jag har gått igenom har gjort mig till en stark person. Okej, och vad kan fansen då förvänta sig från denna matchen i nya huvudevenemanget? Det får vi se på lördag. Kommer bli väldigt spännande att se.
Det här var Sebastian Vedder Martinez med MMA-nytt. Han är Ilri Latifi som heter Gegard The Dreamcatcher Mousasi på UFC Stockholm 2013. Tack så mycket och lycka till! It has been hunted since the beginning of man. It has challenged us to become better, faster, more determined. Failure is part of the game, but never accepted. But as sweet as it may taste in the end, it's the pursuit that defines those in it. Here's to victory. Next chance to join the chase. Betta live i mobilen. Nu dubblar vi din första insättning. Betsafe.com. In it to win it.